utrymmen bokar vi via Office 365-kalendern. Vi går alltså till Office 365, vi väljer kalendern och klickar på ny. Och jag börjar med att först bestämma tidpunkten. Därefter kan jag söka alla tillgängliga rum. Rum som alltså är tillgängliga vid nämnda tidpunkt. Jag kan också gå till schemaläggningsassistenten. Jag lägger till deltagare. Och slutligen lägger till rum. Här säger jag att det finns två konflikter och två av användarna är upptagna medan en användare och utrymmet är ledigt. Här säger jag att tisdagen är en bättre tidpunkt. Jag klickar här. Nu finns det inga konflikter och jag kan godkänna händelsen. Jag skriver en rubrik och skickar iväg inbjudan.